Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes och Björn. Dagens film är Casablanca. Filmen i korthet. Mitt under andra världskriget så har den fransk-marockanska staden Casablanca blivit en tillflyktsort för desperata människor från hela Europa. I det här eländet så äger amerikanen Rick ett litet café som har blivit tillhåll för en brokig skara individer. Genom en serie händelser så kommer Rick över ett par resepapper, resebevis som motståndsledaren Laszlo och hans fru Ilsa behöver för att fly till USA. Det blir problem då Rick och Ilsa har haft en romans i Paris innan tyskarnas ockupation. Och från detta kommer då mycket drama ur Ricks kval och vilja och ovilja att agera. Ja, men det är bra summerat. Det känns ju som att det här är ju en riktig klassiker som vi kollade ju på den tidigare för ganska länge sedan, men det var kul att se den igen. Nästan 2 år sedan, ja. Det är bra att förfriska minnet lite grann, och det känns ju också som att det är en väldigt klassisk historia mellan liksom två världar och saker som han inte visste om, och varför hon lämnade honom där liksom i Frankrike, som man får reda på senare i filmen. Ja, det är ett bra skådespel där med Humphrey Bogarts osympatiska figur där med Rick. Att han är liksom ingen typisk hjälte så, utan han är ju självintresserad, självisk, och det är något som då sakta förbyts då hans samvete väcks till liv. Det här är ju symboliskt då han symboliserar och personifierar USA och dess neutralitet under kriget. Och det är ju också någonting som flera rollfigurer kritiserar honom för öppet under filmens gång. Liksom att han kan ju inte bara gömma sig i den här bubblan liksom. Han måste göra någonting. Och ja, filmens dramatiska klimax där är ju en spegling av det då. Det kändes ju verkligen som att han blev väldigt sårad, och att han har tappat liksom lusten på livet helt och hållet. Sen så är det ju liksom intressant ändå liksom att han hjälper ju också ett annat par i filmen som också behöver hjälp, och gör så att de liksom får vinna på det där kasinot för att liksom kunna få sina visumspapper för att kunna ta sig ut ur Casablanca. Och det känns ju som att det är många som är fast där och vill komma därifrån. Ja, det där är ju liksom en symbolhandling. Det där man gör för det där bulgariska paret liksom, det är ju en markör för att han har liksom sett den stora bilden, och att han måste liksom börja göra någonting för andra människor istället för att liksom vara inlåst i sin depression och liksom, ja, sina egna våndor liksom. Sen i övrigt så tycker jag ju att det är snyggt filmat, och det är bra för sin tid, och när man ser den här staden och allting, så att och så sedan att det är väl andra grejer som de får tänka på när det liksom är svartvit film, att man får filma och uttrycka saker på ett helt annat sätt. Ja, som jag har sagt förut, att det är mycket med ljussättning med svartvitt. Liksom att de har ju väldigt medvetna ljussättningar med att liksom rikta lampor mot ansikten och liksom ha ett väldigt särskild skuggbalans, och ja,
sättet som folk klär sig och sådär. Att det ska reflektera ljuset på ett bra sätt. Det är en intressant sak. Sen också musiken tycker jag är väldigt bra. Det speglar ju också sin tid där med tanke på att det utspelar sig under andra världskriget, så är det ju mycket typ jazzmusik som de kör på det där kaféet, och det är väldigt stämningsfullt. Och sen kan det väl vara liksom lite komiskt när först att han liksom inte ville höra den där sången som var liksom som en sång mellan han och hon då liksom. Och så senare så det blev liksom lite komiskt, som att han skärde upp såret när han ville höra den i alla fall minst 2 gånger till under filmens gång. Ja, ben att spela upp den medvetet bara för att trycka in att det var mycket känslor som hade kommit upp till liv igen när de ville spela ut den här låten först för henne och sen igen påvisa men den här låten hade mycket betydelse, så vi drar igång den bara för att passiv-aggressiv markör. Ja, men visst. Ja, alltså den här As Time Goes By, den används ju i olika tappningar för olika scener. Det är ju liksom filmens ledmotiv. Och en annan grej är att man använder franska nationalsången som också markör då för breda drag, hoppet för en bättre framtid. Det är en intressant scen där tyskarna har tagit över pianot och håller på att sjunga deras patriotiska musik om hur i princip att det har att göra med franska gränsen, alltså det är en pik mot franskarna. Och då svarar ju de med att börja spela franska nationalsången och alla stämmer upp högljutt. Och det är ju väldigt stiligt gjort. Det är ju en intressant scen därför att många av de som var där, statister, scenarbetare, liksom skådisar, var på flykt också från Frankrike. Och det var liksom väldigt personligt för dem, så att de stod där och gråt medan de sjöng, det är på riktigt. Tryck tillbaka lite grann att de faktiskt vågar sjunga rakt ut och riktigt menade också. Påvisa att de inte är helt rädd för tyskarna i den här situationen. Filmen har ju lite humor också. En del komiska scener som lyfts i med den där ficktjuven till exempel. Och polischefen här, Renault, är ju väldigt komiskt korrupt, om man säger så. Väldigt så. Han kan göra lite vad han vill om det passar honom. Och han, som han nämnde i filmens gång, han går lite med flödet. Han står ju inte på någon sida, utan han säger att han är ganska neutral och han tar sig dit vinden drar honom. Ja, det är också en snygg scen där vid slutet där att han markerar att han slänger flaska i soptunnan. Vichy-vatten. Alltså Vichy-regimen, det var ju liksom ockuperade Frankrike liksom, att nu har han valt sida, liksom att nu slåss vi för friheten. Var lite fundersam vilket syfte den scenen hade, att han slängde flaskan i soporn. Speciellt när han tog en sväng av det han drack ändå. Men ja, med det, när du säger Vichy så tänker jag wishy-washy, att han var lite wishy-washy vart han var på väg, men han tog ju beslutet att faktiskt kasta i soporna och följde med. Han tog sitt beslut och följde med och ville skapa en vänskap med vad heter han? Pierce. Nej, men jag tyckte det var liksom lite kul både det här nej, men jag menar när de frågade Rick vilken nationalitet han hade, så sa han att han var ett fyllo. Och jag kände lite grann det komiska vinkeln att men det är ju ett ganska stort släkte liksom. Och så sen så tyckte jag också att det var ju liksom lite kul med den här poliskunskapen när de skulle, tyskarna hade bestämt men vi ska stänga ner det här kaféet, och så sen så börja han babbla, men jag har inte gjort något fel i hela mitt liv, och sen så kommer de men
här är din vinst. Ja, liksom bara, ja tack. Ja, det var liksom, de måste hitta på en ursäkt att stänga ner kaféet. Mhm. Ja, men han har ju en perfekt ursäkt liksom, för han vet ju, de har ju ett kasino på övervåningen i princip. Ja. Och liksom det är chockerande. Det är ju en sån här hasardspel här liksom. Så kan vi inte ha det. Nej, stäng ner liksom. Ja, här har du dina prispengar. Ja, visst. liksom. Ja, väldigt komiskt på ett sätt. Och väldigt korrupt. Ja, komedin i den här filmen är ganska sarkastisk komedi. Hur nonchalant man kan vara och hur korruption kan anses vara ganska vanlig och ingen blinka över hur folk beter sig. Speciellt under tyskarnas kraft ändå, även om de inte har någon laglig rätt i landet, så har de fortfarande mer övertygande när det kom till polisen, och de vill ju dra deras makt över folk även om de inte har laglig rätt över dem. Fundera på vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda och övriga tankar. Jag tänker liksom så här, för själva tidsperioden så har de ju lyckats väldigt bra och använt de tekniker som de kunde använda då liksom. För det är liksom, det är ju allt ifrån när man märker att när de är på något typ av fordon så ser man att bakgrunden i liksom, det är inte en riktig bakgrund. Till exempel om de sitter i en bil, att den svajar lite och det ser inte ut som att det är en riktig bakgrund. Men det var väl någonting som de gjorde på den tiden, med tanke på att de kan liksom inte filma på samma sätt som vi kan göra idag. Och man kunde absolut inte filma i Frankrike. Okej, det visste jag inte om. Det var ju ockuperat. 1942. Jo, de kunde väl kanske ha klippt det lite annorlunda just den scenen. För det går från ungefär att vara från stads till en by scenet direkt ute på vischan i samma klipp. Så det är från stadsdel till ute i skogen. Det kändes lite som de kunde ha klippt annorlunda eller tagit med lite mer footage för att få det att se lämpligare ut. Men annars så, ja, de gjorde ju vad de kunde för tiden. Och det såg ju bra ut definitivt för tiden och med särskilt, troligtvis med budgeten också. Tanke på hur många bilar och fordon och propellerplan de hade, så ja, definitivt. Vad låg budgeten på den här filmen ungefär? Drygt $1 miljon. Okej, det kanske var rätt mycket pengar för den tiden. Liksom dagens nivå, då blir det kanske till och med mer. Men för övrigt så tycker jag det är liksom, som jag sa tidigare, att det är en bra liksom kärlekshistoria mellan de där två, att han liksom vill göra rätt sak, att kunna hjälpa hon och hennes man då, liksom att ta dem ut ur Casablanca, och att han liksom får fortsätta vara kvar där i Casablanca själv och överleva. Ja, han hade ju lite flyt, för idén var ju att låta Victor och Elsa fly och han fick ta konsekvenserna, men med lite lur och lite spel så klarar han sig även från det, från vad vi kan se. Jag ska säga att filmens slut var ju faktiskt någonting de slängde ihop ganska fort. Okej. Och då måste jag liksom fråga mig själv liksom, hur kunde de då ha gjort det bättre i sådana fall då? För om de hade haft mer tid på sig och göra liksom som de hade kanske velat. För det var liksom ett vad ska man säga, det var ganska lösryckta idéer som hamrades ihop efter att flygplanet lyfte liksom. Det ska vara
intressant att se med vad man kunde åstadkomma. Mm. Jag tycker det var intressant att Dooley Wilson, som spelar Sam, sjunger ju bra, men han kunde inte spela piano. Och det syns faktiskt. Sättet han rör händerna. Han spelar inte på riktigt. Det var faktiskt en annan människa som spelade musiken där. Och fick sitta bakom någon gardin eller någonting. Det var något sån här knep de gjorde. För att Wilson, han var faktiskt trummis. Aha. Och sångare då. Men, Ja, jag var så distraherad av när han sjöng det, för jag tyckte det var så vackert, så jag märkte inte av att han spelade falskt. Nej, han spelar inte falskt. Det är sättet som han rör händerna. Ja. Han tar inte på tangenterna och Ja. för händerna på fel sätt. Liksom. Det ser inte alls riktigt ut. Han spelar lite grann. Så att, ja, men det är ändå snyggt filmat. Kan ni komma på något mer? Jag tänkte själv så har jag kommit på allting som jag kan komma på från huvudet. Det var väl inte så mycket som stod ut där. Det var, ja, att kanske kunde få se mer av staden. Liksom, lite mera. Men då hade ju filmen behövt en större budget. Men liksom att det är en ganska begränsad skara människor som ändå ska representera flyktingar från hela Europa. Liksom att men man får ändå lite insikt i deras desperation och så här. En kvinna som ska sälja smycken och så där liksom att jag vet inte. Man kanske lägger lite mer vikt på det. Ja, men jag håller med. Det känns ju som att själva huvudfokuset var ju liksom den där kaféet / bar. Och att man fick ju se lite grann av polisstationen, och sen så var det ju det här andra kaféet och några små scener från liksom hans minnen när de två var tillsammans i Frankrike. Sen fick man liksom inte se så många locations, om man säger så. Så att det håller jag med om, att man kanske hade kunnat fått se lite mer av just Casablanca. Ja, det var få scener, men jag kan ju säga de få scener som var tycker jag faktiskt var ganska bra kvalitet. Man såg ju hur ute på gatorna och hur det såg ut. Så lite såg ju en apa där i början, och sen var det ju papegojorna runt omkring. Ja, men det såg ut som att det var en verklig plats, om man säger så. För att de är återanvända kulisser från en annan film. Ja. Just de här gatorna. Just det. Medan kaféet är ju någonting som byggdes upp och sen kom att återanvändas i en tv-serie senare. Jag hade gärna sett lite mer när Victor smet ut för det här mötet han skulle gå på. Det var från att han smet ut. Vi såg ingenting från mötet, och så flydde de tillbaka till den här baren då. Eller kaféet som de kallar det. Hade gärna sett lite grann mer än bara, ja, de försvann och nu kom de tillbaka, men de knappt kom undan. De kunde ha sett någonting mer. Lite mer drama på det. Jo, men det känns ju som att man såg det där, och så sen såg man att han kom tillbaka skadad. Och sen var det inte så mycket mer. Så det hade ju också varit intressant att se mer av den delen av storyn. Ja, det är ändå en stilig balans hur filmen är uppbyggd som. Du har ju de här etablerande scenerna med liksom, man får se situationen och liksom de här olika rollfigurerna som ska ha sina speciella platser i liksom, ja, persongalleriet. Och liksom det är väl uppbyggt på ett sätt som jag inte ser så mycket i mer moderna filmer. Att jag tror att det är ett arv av det man hade med liksom pjäser. Lite mer pjässtruktur över hela. Så det tycker jag också var intressant att
man gjorde användning av Ingrid Bergmans nordiska accent, liksom, att hon fick spela norska. Mm. Och det är ju också en poäng i det också, att liksom hon kommer ju då från ockuperade Norge. Vi pratade ju också lite om hur bildkvaliteten var i den här versionen. Vi har ju tittat på en Blu-ray-utgåva. Och det är ju lite märkbart hur man har snyggat till liksom det gamla svartvita. Det är liksom lite, vad ska man säga? Man har väl klarnat upp ljussättningen lite grann och skärpan i bilderna har ju kompenserat, som man säger så. Mm. Så scener som kanske inte nödvändigtvis har blivit så mycket skarpare i kvaliteten har istället liksom mjukats upp lite grann. Liksom för att få bort grynighet och så. Det är märkbart. Ja, från bildkvaliteten så kan det uppskattas definitivt. Jag kunde ju påpeka där när de visade upp de tyska soldaterna for framåt, jag tror det var i Frankrike, så kunde man ju se lite grann att bildkvaliteten var ju lite sämre och man såg ju mer grynighet i just de bilderna, så att säga. Men utöver det så tyckte jag det var väldigt trevligt att kolla på den här filmen i den här utgåvan. Jag tänkte med militära framryckningen, det är ju sån här stock footage från kriget, så det är ju riktiga grejer. Så det är liksom en helt annan bildkvalitet av den anledningen. Ja, men visst. En annan grej jag tänkte på var ju att med tanke med polisen Renault, hans situation med att han är så korrupt, liksom allt det här, liksom att man kunde få lite mer insikt i hans situation också. För liksom här har vi en människa som försöker att sko sig, men han försöker ju också överleva. Och liksom på samma sätt som Rick får liksom växa och bli mer sympatisk. Så liksom Renaults övergång där kunde också vara, ja, man ska kanske inte lägga allt för mycket fokus på det för att det tar så mycket från andra saker. Men alltså lite mera markörer av saker som händer runt omkring honom som man kan reagera på, och bara små saker, typ 2 sekunders utbyten som skulle kunna bidra till hans liksom stora val där i slutet. I och med det att han är ju också en sån här symbolfigur, precis som Rick. Han står ju liksom för liksom den här delen av franska befolkningen som måste göra upp med ockupationen. Vilken sida är egentligen Frankrike liksom? Hur känner ni? Är ni nöjd? Ja, ganska så. Ja, men visst. Det var bara någonting som stod ut för mig i och med att Rick är så symbolisk för USA. Så är ju Renault symbolisk för Frankrike. Ja, men då kan vi gå in på eventuella idéer till nästa gång. Ja, vi hade väl bollat lite om Alien bland annat. Ja, absolut. Vi pratade ju om var det någon ny, Alien-film som hade kommit ut i Romulus. Och sen kan man ju göra så här. Vi kan ju liksom börja med att kolla på första Alien-filmen. Sen så... Ja, det var lite så jag tänkte. Jag har ju flera utgåvor av dem faktiskt. Ja. Och det skulle vara intressant att se Director's Cut på den. För då har de bearbetat om några scener och lagt till lite saker som annars inte hade kommit med. Jo, precis. Ja, men det är ju att vi har ju kollat på många av de filmerna som vi kollar på, att vi har ju kollat på första, eller som i andra fall när vi kollade på fredag den 13, så valde vi ju liksom att kolla på 2:an mest för att ville ju välja någon av dem med tanke på att när vi väl spelade in det så var det ju liksom fredag den 13, så att valde väl liksom 2:an för att det var väl kanske lite mer ikoniskt. Ja, det är väl mer att det är liksom temamässigt. Alltså, 2:an är ju liksom första slasher-filmen om man säger så. Medan första det är mer som ett mordmysterium.
Sen hade vi också pratat om den här parfymen. Så det kan jag bara fixa till nästa vecka. Jo, precis. Ja, men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Hej då.